Det här är väl som någon slags uppstartnings-lyxspelning. Runda. Och sen så i vår blir det liksom helt turné i hela USA och Europa. Liksom, i några veckor. Så att då blir det större och längre. Det som är speciellt när man spelar i Stockholm är typ att man är så här, oj, där är min typ pappa, du vet. Man plattas till lite och hamnar lite mer ner i kängorna, ner på jorden, på gott och ont. Så det är väl mer, det här är nog det farligaste, läskigaste spelet att spela på, tror jag. Jag tycker att man ofta slarvar med så här när det är musik, att det bara är så här äckliga färger och statiskt. Jag ville förhöja känslan så att det blir lite så här teater liksom. Så då hade jag sett så här hologram som Alexander McQueen hade gjort, som var med massa tyger. Och så såg jag den grejen och var så okej, det här skulle vara perfekt till nya musiken. Och sen så dog han. Och sen så körde vi på det fast i budgetversion. Det som man har kompromissat med är att det finns inte pengar, det finns inte tid att hänga upp fler grejer och man kan inte resa med hur mycket som helst. Det här är ju verkligen liksom det minsta man kan göra med det vi har. Så blir det så här som att jag är en solartist och så är bandet i en halvcirkel på en podie. Så att varje liksom individ i det här bandet är ju väldigt... jag har ju valt dem för att de är fantastiska. Så det är inte så att jag är solo och sen så har ett band, utan vi är tillsammans en show. Och så var jag inspirerad av den här Talking Heads-dokumentären också, Start Making Sense. Att han står så här först själv och så händer allting i bakgrunden. Liksom. Så att det är, ja, jag vill bara hålla det simpelt och funktionellt. Vad bra du är här, då kan du bestämma vad jag ska på mig. Okej. Okay. Ska jag på med den här då? Den här har man så här då. Antingen med skinnshorts eller med tandtrosor så blir det ännu mer avklätt. De är ganska sköna. Vi kollar. Eller den här då? Du får helt enkelt prova på. Hallå, det var de här skorna jag menade. Men de är... Typ, jag har sytt dem nu. De är ganska snygga. Jag har tagit bort det här fula bandet. Vad har du sytt? Nej, men för det var så här, det var ett band som gick så här förut. Så jag tog bort det och sen så sydde jag över dem. Det här är en sån här, jag vet inte, bara sån här, istället för att ånga med en grej så bara är det ett munstycke till. Så det är inte så avancerat, men det är fan ångare. En budgetversion av det Mariah Carey har. Hon har ingen fläkt. Hon har ingen sån här air condition typ. Ja, det är en fråga. Yeah.
So when I
It's something.